Econo Solutions har valt att ställa ut i Automation Regions monter i år på Hannovermässan. Det har gett oss jättemycket draghjälp att vara i ett större sammanhang på en så stor mässa. 4600 utställare, lilla Econo hade aldrig synt som vi inte hängde på en större organisation. Dessutom har vi valt att vara med Business Sweden i svenska paviljongen. Och Sverige som värdland har gett jättebra exponering för svenska företag överlag och dessutom lagt mycket tid på att främja startups och vår kontakt med utländska företag. Så vi tar med oss jättebra kontakter från mässan. Förhoppningsvis möjligheter till bra affärer som vi inte hade hittat om vi inte hade valt att åka hit.